Marknaden reagerade med viss lättnad på beskeden från den amerikanska centralbanken Federal Reserve igår, Som förväntat så beslutade Fed att lämna styrräntan oförändrad på 5,25 till 5,50 Detta ska vi fördjupa oss i tillsammans med Handelsbankens chefstrateg Claes Mohlén. Varmt välkommen hit, Claes. Tack. Det var inga direkta överraskningar igår från Fed, eller? Nej, det kan man inte säga. Marknaden har ställt in sig som du sa på oförändrad ränta. ska vi ju backa bandet lite grann och konstatera att för några månader sen så fanns det förväntningar om att man kunde sänka räntan så tidigt som i mars. De har ju puttat bort av marknaden. och Inför det här mötet så var Fed och marknaden ganska mycket i samsyn om att man skulle sänka räntan ungefär tre gånger under loppet av 2024. Mm. Marknaden har ju pratat om 67 räntesänkningar. Mm. Så I slutet på förra året och i början på januari så var det ungefär så mycket som låg i marknadens förväntansbild. Sen dess har vi fått två Inflationssiffror från USA som har varit åt det högre hållet. Och det var ju det här som skapade en viss osäkerhet inför gårdagens besked. Skulle Fed säga att räntesänkningar det är vi inte längre så intresserade av? Nu höll man fast vid då att det blir År. Just det. Men Vad noterade du liksom speciellt under Pauls tal i går? Ja, när vi pratar om vad Fed säger hur många räntesänkningar det är då ska man påminna tittarna om att det inte handlar om som Riksbanken som enas kring en syn. Där man säger att det här är en konsensussyn i direktionen och vi tror så här många räntesänkningar. Eller räntehöjningar. Utan från Fed får vi ju 19 stycken olika individuella bedömningar. Sen tittar man på medianen av dem. Och det innebär att det kan ju skifta ganska snabbt. Det fanns det fanns en risk att det skulle bara bli två. Nu ligger det precis på gränsen mellan två och tre, så Det finns ju de som inte tror på någon räntesänkning. Är detta det som kallas för dotplotten? Precis. Just det. Så det är liksom som ett moln av prickar. Då. så får man titta på den som är i mitten. Ja. Så att, så att det är ju inte, det är ju här ju inte egentligen Fed som konsensus nödvändigtvis som säger att det blir så här. Mm. Men om vi går in och liksom, analyserar det mm. Paul sa, var det någonting i hans ord eller så där som du tog fasta på? Men han säger fortfarande att räntesänkning är rimligt men att man behöver mer data mer inflationsdata som tyder på att det är en nedgång i inflationen. För inflationen är fortfarande inte 2 mm. så att Man fortsätter ju vara det som man pratat om hela tiden, -"data dependent", beroende av data. Och det kommer att innebära att inflationsdata avgör. Mm. Kunde man läsa in nånting kring det han sa kring när man tror att en räntesänkning blir aktuell? Ja, alltså, när man man backar delvis i kommunikationen. Man säger liksom inte att den är lika nära som man gjorde tidigare. Men just nu så har marknaden en förväntan om juni. Vi har ju ett majmöte också, men juni ligger i marknadspriserna. Det är väl ganska rimligt, givet då, att vi får den här fortsatta nedgången i inflationen. Mm. Men USAs arbetsmarknad den fortsätter ju gå ganska starkt. Mm. Kan, man, kan Fed verkligen sänka räntan om det fortsätter gå starkt för arbetsmarknaden? Ja, det säger man att man kan. för Fels prognoser nu som är ganska mycket konsensus, alltså som andra bedömare är att ekonomin inte ska bromsa in särskilt mycket i år och arbetsmarknaden ska försvagas ytterst marginellt. Och ändå sänker man räntan. Ja, varför då? Ja, för att man tror att inflationen kommer normaliseras och Räntan, bedömningen Fed gör, är, att den är ganska ordentligt åtstramande. Så det, kan man tycka. det ser vi inte direkt i ekonomin. Nej, men... Penningpolitiken verkar med långa ledtider, menar Fed. Så att man behöver ändå så att säga, normalisera räntenivån. Och när jag tror Handelsbanken att Fed kommer med för första räntesänkningen? Ja, men maj ska man nog inte hoppas på, men juni borde vara öppet för en räntesänkning givet att vi får en fortsatt nedgång i inflationen. Jag skulle tycka att det var intressant att veta vilka potentiella risker finns det liksom för amerikansk ekonomi och för att en räntesänkning inte sker. Ja, men det är en bra fråga. Och här är det ju återigen tillbaka till inflationen Och i kombination kanske med ekonomins styrka. 2023 var ju ett år då i början på året trodde man på recession. Och sen behövde man skruva upp prognoserna hela tiden. Och det slutade med ett relativt starkt år. Och nu har ju vi redan nu, nu kan vi säga att 24 verkar bli starkare än vad vi förväntade oss bara för några månader sen. Om inflationsnedgången då inte får den här inflationsnedgången, om den här om skulle bromsa upp, vilket det finns risk för det är inte ett huvudscenario, men det är risk. Ja, då är det ett frågetecken kring om det blir räntesänkningar överhuvudtaget. Men man bedömer inte den här risken som jättestor. om jag tolkar det rätt. Nej, vi tror fortfarande att det borde gå åt rätt håll. Och marknaden har, ju, även om man har plockat bort som du var inne på inledningsvis, då, många räntesänkningar mm. så är det fortfarande drygt tre räntesänkningar i marknadsprissättningen och dessutom minst lika mycket 2025. Mm. Skulle du säga att man liksom har stängt dörren helt för räntehöjningar? Jag tror att om Fed skulle uppleva att inflationen är ett större problem så kommer man få ganska mycket åtstramning bara genom att ta bort räntesänkningar ur bilden. För det som händer då är att marknaden tvingas prisa om räntekurvan. Och då får det ganska mycket ränteuppgång. Och det i sig kommer nog att göra att, att man får en annan utveckling av, ekonomi, av ekonomin och Därmed en inflationsnedgång senare. Mm. Om vi blickar på de europeiska marknaderna. Nu sänkte ju Schweiz räntan idag är ganska överraskande. Ja, det är en centralbank som, som har ju ganska annorlunda miljö att operera i ja. om vi jämför med både ECB, Fed och Riksbanken. för den delen Man har en inflation som ligger under målet. Man har en valuta som är liksom råstark, kan man säga. Mm. Så om vi jämför det med Riksbanken, som har en fortfarande ganska svag krona och en inflation som fortfarande är över målet så var det inte Riktigt så överraskande som det kanske... Det var inte helt förväntat på det här mötet. Men att Schweiz skulle kunna vara ganska snabba på att sänka det var inte helt ordentligt. Inte lika överraskande som om Riksbanken... skulle. Nej, Riksbanken har möte nästa vecka. och Det skulle vara väldigt överraskande om man sänker redan då. Men tror du att det här på något vis kan påverka hur Riksbanken agerar? Ja, men det är ju en superbra fråga. För att Riksbanken säger att vi, är oberoende från andra centralbanker. Vi agerar utifrån svenska inflationsförutsättningar. Men... Det är inte oviktigt vad Fed och framförallt inte vad ECB gör. För att man vet ju inte. Det, vi tänker oss att centralbanken sänka innan inflationen är på 2 Men då är det viktigt att man gör rätt och har rätt i sina prognoser. Mm. Och skulle Riksbanken gå först, alltså jämfört med Fed och ECB om det skulle leda till att kronan försvagas ja, då försvårar man kampen mot inflationen. Så vi, vi, vi säger att Riksbanken kommer vänta på ECB och Fed och sänka i juni, efter Fed och ECBs möten. Det finns bedömare som tror att de kan gå före redan på majmötet. Mm. Vi pratade lite grann om det i början. Där. Att marknaden hade ju ändå liksom trott att det skulle bli runt 6-7 räntesänkningar, Nej. vilket det inte har blivit. Och trots att det inte har blivit så många, räntesänkningar så har S&P 500, ändå stigit med. 8 tror jag det är sen årsskiftet. Spelar räntorna inte så stor roll för börshumöret? Alltså det, det gör det om man tittar under ytan. Men du vet ju det, att det S&P 500 drivs ju av ganska få bolag. Så har det ju varit. Inte minst de här sju stora techbolagen som ju i sig är ganska ränteokänsliga. De har jättegod många av dem har och samtidigt fortsatt tillväxt. Så De får ju liksom en särskild ställning i marknaden och drar ju upp index. Men även under ytan, även om man tittar lite bredare, inte bara de stora bolagen så har det inte riktigt fått de effekterna som man kanske skulle kunna frukta. Men vi ser det i fastighetssektorn, även i USA som ju har laggat övriga marknaden. Det är ju en räntekänslig sektor. så att Det har en viss effekt, men, men inte riktigt så stor som man, man skulle kunna frukta. Nej, inte riktigt så stor som man hade kunnat tro, kanske. Nej. Men, Claes, tack så jättemycket för att du kom hit. Det kommer finnas tillfälle att bjuda tillbaka dig till studion. Men tack för att du kom hit. Tack.